Medan jag skriver så växer ju min text och jag får nya rubriker som jag markerar med rubrikmallar. Och då vill jag ju också uppdatera min innehållsförteckning. Och det gör jag genom att klicka på den och välja Uppdatera tabellen. Och jag väljer att uppdatera hela tabellen. Och så dyker mina rubriker upp där.